Så där, där bortifrån. Är du redo? Det ska jag säga med. Kommer aldrig till att flyga. Nej.
Nu har jag trimmat full höjd och det är inte mycket. Jag tror inte det går att bygga in dem på det viset. Ja, vi gör väl ett försök till. Det kan inte mer än gå åt helvete. Jag bara väntar till bilen har kört förbi. Det var, ja.